Tididu. Så. Den här soppen är det som kallas för vitfotad aspsopp. Heter Albus dipitatum. Det är en av de tre aspsoppar som man brukar hitta tillsammans med just asp. Jag har ett exemplar av här uppe. Den vitfotade aspsoppen har som alla andra strävsoppar en fot som är fjällig, men fjällen är här vita. Om man tittar på den här hattkanten, också ganska typisk för vissa strävsoppar. När man då klyver den vitfotade aspsoppen så ser man att den kommer att färgförändra. Den färgförändrar vid tryck. Den blånar så småningom. Mer eller mindre häftigt, mer eller mindre fort. För att se exempel på det kan man titta här lite snyggt. Där har du redan har blånat lite grann. Där syns en ganska tydlig. Ja, men exakt. Jag tror att du har den på den här andra också. Om du vänder lite på den. Där har vi. Tryckförändringar. Där lite så. På sidan. Där ja. Klart orange hatt. Rent vit fot, fjällen med vita. Till skillnad från de andra aspsopparna. Till exempel mörk aspsopp, durjusculum. Inte så vanligt. Men det här är en bra matsvamp. Men svampkonsulenterna brukar rekommendera lång tillagningstid på alla soppar med röd eller rödanluten hatthud. Och det är säkert just därför att aspsoppen, tegelsopp, apelsinsopp, vad man nu vill kalla de här olika arterna, orsakar magbesvär om de otillräckligt tillagar. Precis som många andra svampar. Svamp ska tillagas under lång tid. Och när vi nu tittar på den här aspsoppen så vet jag att det har varit frågor på klappen om huruvida man ska ta bort rören. Jag tycker man ska ta bort rören, speciellt om det ser ut som de här gör, de är lite gamla och gråa. Man skiljer dem jättelätt ifrån själva hattköttet. I de här rörlagren så är det ju ofta som så att insekterna lägger sina ägg. Stora äggansamlingar. Svampgallmyggan älskar att lägga dem i rörlager på strävsoppar. Man ser ofta det som små mörka prickar. Man bara ser huvudarna som tittar eftersom larven i sig är vit. Har vi det där kanske? Däremot på en sån här litet exemplar så behöver man inte bry sig om att ta bort rören. Fint! Tack så mycket hörni!